Så det här är, alltså man kan inte kalla det för vlogg, men det är, alltså det är typ en vlogg slash videoklipp från när jag var på Isaberg med familjen, och där är liksom man kan köra mountainbike som du, ni kommer att se här. Sen har, körde vi också så här rodellbana och högbaneklättring. Det första vi ser här, det är när jag kör den gröna banan som är den lättaste banan. Det här är då utförs mountainbiking, som man åkte upp med en lift och sen åkte man ner. Det här var typ tredje eller fjärde försöket jag körde på den här banan. Och ja, gick inte så jättefort, men ibland fick jag upp ganska bra fart tycker jag ändå. När man tittar här liksom utzoomat så ser det ju inte ut att gå så fort. Men när jag zoomar in snart, då ser man ju, alltså det går ju ändå ganska fort. Och det är liksom, det är inte det lättaste som sagt. Och det här var liksom första gången jag körde, så jag tyckte ändå att jag var ganska bra. Backen, den här gröna backen, den är riktigt nice, och det var nog bra att liksom börja med den såklart. Körde den många gånger, men det gick ju snabbare och snabbare för varje gång och det blev roligare och roligare, så att man blev mer självsäker. Laura. Det här är då mitt och Almas försök på den blåa backen. Det är ju nästa steg efter den gröna backen. Vi körde ju gröna backen några gånger, så vi tänkte ju att det här skulle vara lätt. Men vi hade helt fel. Det var hemskt. Det var ett äventyr. Det var, mötte på många hinder på vägen. Men vi tog oss igenom det och kom ut levande, kan man säga. Grejen med den här backen var ju då att det var ju väldigt lerigt eftersom att det var blött och det regnade. Och sen var det stenigt, väldigt stenigt. Och det här förstod man ju först inte när man åkte den här första biten. Men här ser man ju att det börjar bli stenigt. Och det blev ju bara värre och värre, halare och halare. Och brantare och brantare. Oj jäklar! Trots att det var svårt så var det ju väldigt roligt, och ibland fick man upp farten och då var det riktigt härligt. Nästa gång jag kör så ska jag köra den här igen, och då kommer jag, alltså, bara ta med mig igenom den utan problem, tror jag. Men som sagt, jag skyller faktiskt lite på att det regnade där, för det blev väldigt halt och då var man liksom rädd konstant av att man skulle halka av vägen. Här var det lite tufft,
och jag klarade mig igenom det. Men Alma här, hon stötte på lite problem. Fick krama om ett träd för att inte ramla ner för stupet. Nej, men det var inte så något stup där direkt. Men ja, hon var ju lite rädd. Men upp på cykeln igen och kör vidare. Här i slutet av backen så fick jag ändå upp farten och blev lite mer självsäker, men det var inte lika stenigt heller, så att det var ju lite lättare att åka. Men ja, det var ändå en härlig backe trots svårigheterna. Lite olika teknikbanor ute i skogen och konditionstracks där man liksom så här mer körde på planmark och inte utförs som jag gjorde tidigare. Men det här då är ett så kallat pump track där man liksom pumpar upp och ner för att liksom få fart. Jag fick inte riktigt så jättehög fart, men jag hade ju ont i benen och att redan har cyklat så mycket. Så här ska jag absolut försöka göra snabbare nästa gång. Ja, men det var riktigt härligt att köra på det här pumptracket. Det var riktigt nice när man fick till de här, ja, den här svängen var inte den bästa, men ibland fick man till riktigt fina kurvor och då var det riktigt härligt. Dag två, jag börjar med sån här rodellbana tror jag det heter. Man sitter på sån här orange kart, bang, vad man ska kalla det. Man har som två spakar på varsin sida som man liksom trycker fram för att accelerera och dra bakåt för att bromsa. Och det var riktigt kul. Tvingades dock bromsa ibland eftersom att Alma körde så långsamt. Så ja, jag önskar att jag kunde kört full acceleration hela tiden. Men ja, här visar jag lite klipp i alla fall på när vi åkte det. Låt mig bara hylla Almas vackra urhoppning här genom att spela upp den en extra gång i slow motion. Så ja, perfekt. Sen fortsatte vi dagen med höghöjdsbana och det var riktigt kul. Högsta punkten var 18 meter tror jag och längsta linbanan var över 100 meter och det var riktigt härligt. Det fanns flera olika banor. Här var klipp från röda banan. Den var riktigt kul, lite utmanande, men fortfarande jättekul. Bara hoppa och hålla i! Ja, mamma hon kämpar på, tar sig igenom alla hinder. Här ser vi Alma. Hon hade lite problem med den här, vad kallar man det för, stigbygelhindret, eller jag vet inte vad. Ja, här kan vi se att hon hänger lite där, men ja, vi lämnar det så, hon får inte, ja. Det här hindret var inte det lättaste, vi kan se mamma kämpa på här också.
Men jag tog ju vår linbanehängapparat och jag bara hakade på här och gled förbi. Smart som jag är. Så att de här två fick ju kämpa på medan jag bara gled förbi. Här kör mamma lite Spider-Man moves och det behövde jag ju ta i slow motion och visa hennes skills här. Ja, det är ju vackert. Och det var allt för den här lilla videon. Vi ses i nästa video när vi hittar på lite andra äventyr.